Det såg länge ut att bli ett trendbrott för Leksands IF när man besökte Malmö Arena under onsdagen. Med bortaledning 2-1 med 52 sekunder kvar klev Carl Söderberg fram och det skulle krävas en straffläggning för att finna en vinnare ur den här drabbningen. Och det var den stora backen med nummer 8 på ryggen, Patrik Hersley, som även den här kvällen skulle ses som matchvinnare. Leksand satte tidigt press på Malmö under straffläggningen. Direkt 1-0 Jussi Pesonen. Men Jesper Mattsson var inte sen att göra samma sak. 1-1. Men sedan Jens Bergenström missades in för Leksand, det var då backen klev fram. 2-1 för Malmö Redox. När även Marcus Svensson skulle kliva fram som en matchvinnare under straffläggningen. 3-2 till Malmö Redox efter straffläggningen och trenden att Leksand inte vinner i Malmö håller i sig. Senaste gången, jo då, 24 november 2002 i Malmö i stadion. Bland Malmö-spelarna hittade vi en nyuttagen juniorlandslagsman. Med nummer 71 på ryggen, Patrik Westerholm, som har gjort dundersuccé så här långt i J20-serien. Vi var ju givetvis tvungna att fråga honom vad han tyckte om matchen. Nej, jag tycker vi gör en bra sista period framförallt. Där vi egentligen får mål och det är det som blir avgörande. Vad säger du om andra matchen i A-lagströjan? Ja, jag tycker det kändes bra. Första, jag tycker det känns bra att spela med Öhman och frågorna funkade bra. Sen blev du uppflyttad där i första kedjan med fint sällskap ihop med Kalle Söderberg och Niklas Hatta. Jag tycker det var kul att leda med de stora grabbarna. Liksom. Känna på lite i de första formationerna. Du ligger ju högt upp i poängligan i J20-laget. Hur tycker du att det har fungerat där? Nej, jag tycker det har funkat bra. Vi är ett bra lag och vi krigar varje match. Och nu på slutet har det gått väldigt bra för laget också, så det är kul. Och för dig personligen? Ja, det har gått rullat på bra också, tycker jag. Vi är en bra kedja som producerar lite, så det är kul. Om du berättar lite, när kom du till Malmö? Det här blev min tredje säsong i Malmö. Jag flyttade hit, kommer från Karlskrona. Går på hockeygymnasie och det här är min sista år i skolan, så får se vad som händer sen. Hur känner du att det har fungerat här i Malmö? Jag tycker det har fungerat bra med skolan och allting. Det var en bra skola, så det har gått jävligt bra med studierna och så. Och sen hockeyn också rullar på nu. Det tycker jag utvecklas för varje år. Hur känner du med din fortsatta framtid här i Malmö? Nej, jag kämpar på och försöker utvecklas varje dag. Och sen får man se hur långt det räcker. Matchvinnaren Patrik Hersley skulle även få säga sitt. Vi kom ut, vi vet att vi är starka i tredje, vi kommer ut och spelar bra. Till slut så får vi in en puck och då blir det lite skakad som man blev lätt. När man känner att man är under press och vi fortsätter att trycka på också, så får vi in 2-2, vilket är riktigt bra. Ofta är de två sista minuterna som det blir mycket tryck på målet. Man vet att man har ungefär 50-50 och kanske gör mål om man har bra tryck för att få pucken i zon. Så det är uppgivet ut det där. Vi vet att vi är bra också. Vi måste bara visa under 60 minuter i fortsättningen. Och du fick kliva fram som straffskytt. Var det någonting, är det någonting du har tränat på innan, det här med straffar? Ja, det har man väl gjort genom åren. Jag tycker det är ganska kul att lägga straffar, så det kanske man gör lite extra. Jag hade lite tur idag, den frågan rullade igen när jag kom. Till slut så fick jag upp den där varmen. Det var väl kanske lite tur, lite skicklig.